Ja, hej, här står jag med... Wahib Mohammed heter jag. Och jag är från den somaliska föreningen Hidd Jordakan. Vi har jobbat tillsammans med Stefan, min vän, Stefan Lennartsson. Med äppelmosningen, och vi har tidigare jobbat med biodlingen och slunkat honungen. Men nu vi har den här äppelmosningen, äpplepresset. Vi har pressat sen tre år tillbaka eller med senior år är det fjärde året. Men detta går ju inte detta året eftersom det är stängt på mötesplatsen. Absolut. Vi har också pressat äpplen tillsammans med barn från förskolan och skolan och vuxna. Och nu tänkte vi ju att Wahib skulle visa hur man gör en god äpplemust. En god äpplemust. Och då börjar vi ju med äpplena. Mm. Och vet du vilken sort det är? Aroma. Aroma är det. Ja, aroma äpple. Och då börjar vi första momentet. Första momentet vi ska ta äpplet och sen vi ska krossa med den här maskinen som ligger framför oss. Och då tar vi alltså hacket och stoppar i den här ballongen. Det är den ballongen. Och sen ser vi att utan att ballongen har börjat få vatten i sig så kommer musten redan ut ändå. Lätt borlande. Ja. Nu ser ni att vi har fyllt den här maskinen, så jag måste sätta locket på och stänga efter att jag ska släppa vattnet till ballongen. Nu ser ni att jag har släppt vatten inne i ballongen och den kommer pressa alla äpplet. Och sen kommer rinna alla saftet ut. Ja, efter det att vi har pressat musten så blir det ju restprodukterna här. Och de har vi här. De är alldeles utmärkta till att baka bröd på, bland annat. Brödet blir saftigt, gott, härligt. Men som ni ser så blir det en hel del, om man säger det så. Och förr om åren, när John Taylor i alla fall var vaktmästaren på Slottsparken, så åkte jag dit där och han sa att det var den bästa komposten, eller till komposten som var. Så att denna gången går det till kompost. Så här är det äpplet som vi har krossat
Därefter efter vi har pressat. Tack så mycket. Han var modelejon, där din charmör. Kan hända för min skull, jag är svag just därför. Men nu är den tiden länge sedan förbi. Jag såg på hans fotografi. Hans skor är för stora och hans mössa för trång. Hans byxor för smala och hans rock är för lång. Men det gör detsamma, för han är min soldat. Någonstans i Sverige jag har sett på hans kort att han är oklippt och dan. Han rakar sig ej på flera veckor ibland. Han sa inte mycket, nej, han nickade och sov.